Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal, hörni. Och det här är en speciell video, för ni kan ju se, ni kanske undrar, ni fattar ingenting, vadå, har du flyttat Gunnar eller vad är det som har hänt? Men när jag vaknade upp idag så såg mitt rum ungefär ut så här, som ni kan se på bilden på skärmen just nu. Och jag vet inte, jag tyckte så här att det var bara dags för en förändring. Jag brukar ju kanske inte ha det allra mest städat, men det är ändå så hyfsat. Men jag tänkte bara att jag ville flytta runt lite, testa att ha setupen någon annanstans. Så därför gjorde jag som så att jag flyttar runt lite helt enkelt. Jag kan visa er lite vad jag har gjort. Okej, så när man kommer in i rummet är det första man ser då till vänster. Där har vi sängen, oj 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 så gött. Och sängen har ju alltid stått där borta egentligen. Men där har vi, här lite här klädlådor och så. Och här är inte så himla tillfixat, vi har lite stativ där. En lampa, där hade ju sängen förut som sagt. Och sen här har vi hela setupen då helt enkelt. Och setupen stod ju här förut. Här stod ju hela skrivbordet och allt sånt där. Och jag har egentligen inte köpt några nya möbler eller något sånt där, utan jag har ju exakt samma grejer som jag hade förut. Det är bara att jag bytt plats på allt helt enkelt. Så jag tycker det känns riktigt nice i alla fall. Det känns fräscht ändå att testa på något nytt. Och jag har faktiskt haft skrivbordet här förut, men det var inte när jag gjorde videos på den här kanalen helt enkelt. Så ni har aldrig riktigt sett den här vinkeln innan. Men kommentera vad ni tycker. Tycker ni det är nice? Och ni ser där uppe i hörnet också har ju Henok Goitom. Det är såklart inte alla som gillar honom, men jag har lite olika affischer och sådär. Så att jag kan växla lite där helt enkelt. Och så har vi prenumerera på Immerboss där. Och sen keep calm and score a goal, som passar rätt bra tycker jag när man spelar FIFA, som vi ska göra idag. Jag har inte ens snackat om det, men vi ska ju köra FIFA idag. Och jag kommer faktiskt främst ta och visa er lite stream highlights. Men vi kommer gå in och börja titta på truppbyggarutmaningarna. Det är söndag kväll när jag spelar in det här. Och jag har faktiskt streamat idag och öppnat ett Prime Icon spelarval. Så att det är det ni kommer få se i den här videon. Ni kommer få se vem jag packar. Och sen kommer ni få se lite matcher i FUT Champions. Men vi ska se om det har kommit något nytt då. Okej, vi har Benjamin Pavard här. Årger också. Ja, väldigt jämn. Bra kort verkligen alltså. Både 88 ratade. Ser rätt nice ut. Två lag behöver man ha. 85, 82. Och det är samma som gäller för Serge Aurier SBC'n. Okej. Sen har vi Richarlison. Han har ju varit ute ett tag där. Weghorst ser rätt nice ut. Vi har Tavernier också. Det är många såna bataljspelare de släpper nu faktiskt. Mot Carallo där. Jag blir inte så lockad att göra något av dem där. Men något som jag blev lockad av dock är ju faktiskt det här spelarvalet. Prime Icon spelarvalet. Jag frågade lite om jag skulle göra 92 plus spelarvalet. Och visst, det var en del av er som tyckte det. Men sen så insåg jag att nej, jag kommer inte ha råd med det. Så att jag skippade det faktiskt. Sparade lite fodder, lite coins och så. Och nu hade jag råd med Prime Icon spelarvalet istället. Så vi klipper snabbt in här nu. Två av lagen som jag lämnar in på skärmen. Ja, det var de två bästa lagen här som ni får se. Och sen under streamen så lämnar jag in två stycken lag till. Om ni gillar sånt här content, om ni vill se mer sånt här, får ni jättegärna ta och lämna en tumme upp hörni. Och prenumerera jättegärna också. Det är fortfarande många som tittar på mina klipp men som inte har prenumererat än. Och vi är ju riktigt nära 14 000 prenumeranter nu. Så prenumerera gärna, ge kanalen en chans om ni vill se mer FIFA och vill se mer av mig. Okej, nu så jag kommer lämna in det tredje laget här nu. Ett 86-ratat lag alltså. Och laget ser ganska katastrofalt ut egentligen. Det kostar inte vrål mycket. Så att vi tar och lämnar in det helt enkelt. Och så hoppar vi in. Och så får ni se det sista laget här också. 20 minutes later. Okej då hörni, då har vi faktiskt klarat av här det sista laget. Och vi ska bara sätta in Toni Kroos också. Kolla, där har vi det. Alla spelar ner på plats. Och nu kommer vi ha det här läckra spelarvalet framför oss. Det är ju första liksom Prime Icon spelarvalet i år. Så att vi har ju höga förväntningar ändå tycker jag. Jag har ju haft bra tur innan som ni vet i de här playerpixen. Så att vi får hoppas att turen kan fortsätta helt enkelt. Och det där ser ju inte så läckert ut, spelarval. Och så har vi inte den här loggan. Ja, det var ingen bra starter där. Hur tycker ni nu jag ska öppna det här packet? Ska vi köra en stat reveal kanske? Jag tycker typ det, så att vi får lite mer spänning. Jag tar och letar upp en bild. Ni får kommentera lite i kommentarerna hur ni tycker jag ska öppna det. Men jag tänker typ att vi gör så. Det är ganska nice. Kolla hörni, häng min son på kanten här. Jösses. Inga mål än dock faktiskt. Han har inte gjort det så bra i kvalet där. Han kör ju ändå på kanten, så att det är inte så där att han kliver fram och gör så mycket mål. En assist, men han får jobba på det tycker jag. Nej, men det är väl en högerback egentligen vi hoppas på. Något på högerkanten här, en Garincha kanske. Vore väl typ det bästa. Så, okej. Då ser ni att vi har ju en fin liten Eusebio som ligger här på skärmen. Och vi kommer ju att göra en stat reveal. Kom igen då, jag ska öppna och jag ska stänga av min skärm redan nu. Jag tror, jag vet hur man scrollar här, men vi bara kör. Kom igen nu. Jag har ju förväntningar, men
ja, jag har lärt mig att såna här spelarval, det blir inte alltid så bra. Förra var ingen succé vad jag kan komma ihåg, men ja, det kan bara bli bättre det här då. Då ska vi se då. Nu hörni, kom igen nu, hype i chatten, bara spamma på. Vem tror ni det blir? Bara tumma upp streamen, allting, så kanske vi har tur här. Nu ska vi se, 86 i fysik, okej. Okay. Ja, nej, men det är bra, det är någon stark spelare. Det är antagligen inte någon, det är ingen Pelé eller så. Han är ju inte så bra fysik. Och jädra vad bra försvar. 94 i försvar hörni. Är det här någon störd mittback kanske? Kan det vara någon Maldini eller något vi kollar på kanske? Riktigt dåliga dribblingar. Ja, det kunde man ju vänta sig. Det är ju någon back det här. Det är väldigt givet. Jättedåliga passningar också. Bara 65. Skottet givet. Det är kast. Vi bara fortsätter scrolla på i den här takten tycker jag. Pacen avgör ju mycket här faktiskt. Nej. Nej. Okej. Vi scrollar snabbare. Ja, okej. Vi har nästa. Ah. Sekt. Det där är... det är trögt. Ah, fan. Så, nästa spelare. Okej, vem har vi då? Har jag ens scrollat? Jag tror bara att jag har scrollat. Vi ska se. Ja, det har jag. Det har jag. Han hade lika mycket fysik. Sämre försvar. Men han har ju bra dribblingar. Det är nog bra allround-spelare i alla fall. Det är ingen back. Bra passningar ändå. Alltså, eller okej passningar. Inte så sjuka. Aj. 72 i skott. Okej, vi fortsätter. Vad har ni pace? Oh, bra pace faktiskt. Det trodde jag inte. Jag trodde du bara skulle bli sämre här nu. Sambrotta kanske. Ja, det är Sambrotta. Jag menar, vi har två italienare här och den här italienaren är ju mer nöjd med ändå. Jag kan ju verkligen säga så i alla fall. Sista spelaren. Är det någon till med 86 i fysik? I så fall hade jag blivit väldigt överraskad. Nej, 80 fysik den här gången. Ganska svagt ändå. 88 i försvar. Jäklar vilka defensiva spelare vi får här då. Det känns inte så bra chatten. Aj. Uff, arslet alltså, shit. vilka tråkiga spelare om jag ska vara helt ärlig. Alltså, vi får Sambrotta. Det hoppades på en ytterback. Han är jättebra för laget. Ja, åtminstone går han in i laget. Han är ingen att konkurrera med riktigt. Sambrotta blir givet att vi tar faktiskt. 5-star week, för tar han faktiskt också 4-star skills. Alltså, det är ett bra kort han har, absolut. Och då kommer jag faktiskt inte ta kaffe från Icon Swaps. Gunnar, jag ska... Oh, en inform. Varför dyker alltid informsen upp så här? Jag blev en discard på dig, men tack för att du ändå kom in i klubben här i några sekunder. Ja, men så efter det där Prime Icon-spelvalet så tänkte jag att ja, nu har det blivit dags att hoppa in lite för Champions-matcher. Så att jag skulle köra in Sambrotta på högerbacken, Leo Messi på högermitten och resten av laget kan ni ju se här på skärmen helt enkelt. Så att jag kommer visa er de tre första för Champions-matcherna här nu. Så att yes, nu kör vi. Kom igen Gunnar. Första laget ser rätt dåligt ut. Måste bli en vinst Gunnar, kom igen. Oj, så snyggt. Är det 9 inleder målskyttet efter 4 minuter. Hej! Ah, domman. Sambrotta! Första målet då! Uff, det är nära ändå Sambrotta. Det är bra jobb där faktiskt. Aj. Jag tycker vi kan bättra på avsluten lite här Gunnar. Ja, men jag har inte spelat något tidigare idag så där. De brukar alltid vara lite trögt i början. Men nu då? Yes! Där sätter vi 2-0. Så är jag ballack. Har vi rage quitten? Yes! 1-0, så är jag. Lag nummer 2 då, ser väl typ lite bättre ut men... ganska märkligt lag ändå känner jag. Det är många av de här spelarna som man aldrig möter. Lite mer pace i spelet i den här matchen tycker jag. Lite sådär, och så bara bankar vi in den. Exakt, varför gjorde jag inte så i förra matchen? Vi kommer igång mot finnen här, det är då. Yes, vi har en rage quit. Och vi hoppar in i match nummer 3. Okej, lag nummer 3 är faktiskt bra. Oj! Nej! Ah, det här är ju fruktansvärt. Nej. Alltså man ser ju lite skillnad, men... varför blev det så här? Ja, Henke. Där satt den. Bra nojer. Snyggt. Åh, krippa. Åh, bra nojer. Vilken räddning. Där får han upp handen jättebra. Kapning, rött kort får han där också. Vad gör han då? Ska han byta ut? Eller ska han byta ner den till back? Eller ska han bara satsa offensivt? Han måste göra mål alltså.
Nej, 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 nej. Vem har markering? Sambrotta är det som ska vara där ju. Vad gör Sambrotta? Han är helt inne i mitten där och kör. Ja, jag vet, det är inte mycket jag kan göra egentligen, jag vet inte. Nej, kom igen nu då Gunnar, nu skärper vi oss här. Micke! Kör där nu då. Ja, vamos, kom igen. 2-1, så gött ju Micke. Micke Tarjan, kom igen. Det blev en vinst till slut, 2-1. Jag gjorde det mer spännande än vad det behövde vara, men det var ju en plåga där. Jag tror om vi hade haft väldigt olika tröjor, då tror jag hade haft lättare där, men... Ja, det är 3 poäng i slutändan, det är det som räknas. Ja hörni, som ni såg där så vart det ju alltså Sambrotta jag fick. Och ja, matcherna gick ju ändå hyfsat bra. Visst, det var inte de mest stabila vinsterna. Men jag har nu 3-0 i Weekend League. Det är söndag kväll, alltså bara 3 matcher spelade. Men åtminstone är jag obesegrad i alla fall. Så ni får kommentera hörni vad ni tycker om det där ikonspelarvalet. Ja. Själv var jag väl inte så jättenöjd. Det är en ganska tråkig spelare att få. Men samtidigt som ni kunde se där så passar det ju faktiskt bra i mitt lag. Så att det var ju nice på så sätt ändå. Och nu kommer jag inte gå för Kafu längre i Icon Swaps. Utan jag nöjer mig faktiskt med Sambrotta. Men hörni, om ni har gillat den här videon får ni jättegärna ta och lämna en tumme upp. Och sen även ta och prenumerera på kanalen för att se mycket mer av mig. Se mycket mer FIFA och fortsätta följa min serie Gunnar to Glory. Vi får se lite hur det blir med... Patos prinsar, jag har inte varit så jättetaggad på att göra den serien här nu på sistone, utan det här kontot har känts roligare att vara inne på helt enkelt. Men det kommer nog komma något avsnitt där så småningom hörni, så håll ut för det om ni nu längtar efter att få se den serien. Tills nästa video får ni ha det så jättebra, så tycker jag vi tar och ses i min nästa YouTube-video som kommer vara vid den här setupen också. Nu ändrar jag inte den här på ett tag, så att ni får vänja er vid det här helt enkelt. Och jag kommentera om ni kanske har några tips på vad jag kan sätta upp i bakgrunden, så där lite LED ljus eller något sånt där, fixa ljuset lite kanske. Kommentera om ni har några förslag, så ses vi i min nästa YouTube-video. Så, tja då!